Hej och välkommen till den här videon. Jag tänkte att ni skulle få hänga med mig idag och imorgon. Idag och imorgon är mina sista två dagar i Stockholm innan jag åker ner till Blekinge för att fira jul där. Så idag och imorgon så kommer jag ha mycket att göra här i hemmet för att fixa lite och sådär, så att det inte är ett kaos när jag kommer tillbaka, också för att kunna lämna det trevligt här när jag lämnar, att liksom inte, jag gillar att inte lämna liksom mitt hem stökigt om jag är borta ett tag. Nu är klockan 12:30 och hittills idag så har jag tvättat, en maskin är redan klart och jag har hängt upp den här bredvid mig och slängt i en annan tvätt, och jag har även arbetat på ett skolarbete. Jag har seminarium imorgon och jag gjorde det sista till det seminariumet idag. Och nu tänkte jag att jag skulle äta lunch. Min lunch idag blir en pastasallad. Jag gjorde denna för en vecka sedan, så den är väl inte jättegod längre. Men som sagt så åker jag på onsdag, så jag måste verkligen äta upp den nu. Om jag inte gör det så måste jag ju slänga den. Mina planer för idag, förutom att tvätta och fixa det skolarbetet som jag redan har gjort klart, är att vid 4 så ska jag till ungdomsmottagningen för att jag behöver verkligen förnya mina p-piller. Och sen ska jag även hämta upp ett paket, och jag tänker att jag gör det innan, eller så gör jag det efter. Så ska jag också fixa här i hemmet, städa undan lite. Jag kanske börjar packa lite. Mina planer är att jag börjar packa imorgon. Imorgon på morgonen, som sagt, så ska jag ha seminarium. Så seminariumet är min första plan imorgon. Sen ska jag kanske äta brunch med en kompis. Lite osäkert om det blir av eller inte. Sen som sagt så ska jag också packa. Det är mitt prio för imorgon. Seminariumet och att packa är mina prio för imorgon. Jag har seminarium klockan 9, så det är väldigt tidigt imorgon som jag har seminarium. Men det och packa, och ska jag kanske på brunch, och sen ska jag kanske träffa en till kompis på eftermiddagen. Men jag vet inte riktigt hur det ska gå. Alltså, att packa tar väl inte jättelång tid. Men ibland kan det göra det, och jag vill inte liksom stressa så jag glömmer grejer. Klockan 2 och jag har hängt upp den andra tvätten och även börjat att packa, och det känns så skönt. Nu tänker jag att jag ska ta och åka. Jag tänker att jag ska stanna förbi där jag bodde innan, för jag har lite grejer till den lägenheten. Dessutom så lämnade jag där med en full pantpåse. Jag hoppas att ni ser mig nu. Jag filmar med min telefon, så att för att få blixten så måste jag som sagt vända telefonen om. Så jag ser inte mig själv nu, men jag har kommit nu hit. Jag har även gått och pantat. Och för mina pantpengar så köpte jag nu ny burk. En Celsius Kiwi Guava. Det är en av mina favoriter från Celsius, och jag känner att jag behöver lite energi. Så att det köpte jag för mina pantpengar. Klockan är 3 nu. Så tills att jag ska gå dit och till ungdomsmottagningen, så tänker jag att jag satt mig här i soffan och tänker att jag ska kolla på något på tvn medans jag väntar. Nu har jag precis kommit hem och jag har hämtat upp 2 paket. Mamma skrev till mig när jag var iväg att mitt paket har kommit. Det är nämligen så att igår söndag den 3 advent så firade jag jul med min familj. Så vi firade lite tidig jul, och då hade ett paket inte kommit, men det hade kommit nu, så då gick jag och hämtade upp det, så fick jag det direkt. Det var ju som sagt ändå en julklapp till mig, så jag present julklapp, så jag bara hämtade upp det, och jag har ingen aning vad det är i, eller
Först trodde jag att det var ett par solglasögon för det stod någonting med AI. När jag liksom gick in och kollade vad företag hette. Men sen så står det här Norrsken Jackets. Så det är en jacka och jag letar efter en lång dunjacka. Jag har en som går typ till låren. Typ liksom. Och går ja, typ hit. Men jag behöver en jacka som är ännu längre. För att mina lår är konstigt nog väldigt känsliga för kyla. Så jag gissar att det är det. Så jag tänker att jag öppnar paketet här tillsammans med er. Ja, det var en väldigt lång jacka. Nu ska jag ta och prova den och se om den passar. Okej, så här ser jackan ut. Jag får gå väldigt långt ifrån för att ni ska se. Men ja, den går väldigt långt ner. Och den är svart, vilket jag gillar. Sen det som var i det paketet som jag pratade om innan, det var från Clas Ohlson. Så det var 3 stycken olika förvaringsgrejer. Eller förvaringslådor, förvaringsboxar. Klockan är just nu 5:30. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra nu. Jag tänker väl snart att jag ska börja fixa middag. Jag är rätt hungrig. Jag åt inte jättemycket av den där pastasalladen till lunch. Den var inte jättegod. Alltså jag, som sagt så gjorde jag den för en vecka sedan. Så man kan ju förstå att den inte var jättegod. Så att jag åt inte jättemycket av den. Och jag har ju inte ätit någonting sedan dess. Resten av kvällen ska jag bara packa ihop några få grejer. Jag ska bara få bort lite grejer från ytor som jag ska packa ner. Och sen ska jag nog bara sätta mig här i soffan och kolla på någonting. Så, jag tänker att jag avslutar för dagen här. Så hörs vi igen imorgon. Antingen på morgonen innan min föreläsning eller efter. Eller någon gång under dagen imorgon. God morgon. Klockan är 8 och jag har fixat mig klart för dagen och för seminariet. Jag är väldigt, väldigt, väldigt trött. Men det är bara att ta tag i dagen och göra det. Som tyvärr är det ett seminarium. Och ja, föreläsningen är dock lika långt. Men ja, det är ett seminarium och det är bara i 2 timmar. Ibland kan vi bli klara innan. De flesta gångerna har blivit klara innan så... Det är en väldigt kort stund jag är på skolan, vilket är jätteskönt. För jag kommer definitivt behöva direkt gå hem sen och ta en powernap. För oj, oj, oj vad jag är trött. Men jag har i alla fall druckit kaffe så jag har lite extra energi i kroppen. Som jag känner att jag kan packa nu. Jag ska packa lite mer ikväll. Men sen så är resten så får jag ta imorgon. Det kommer vara en hel del som jag kommer behöva ta imorgon på morgonen. Jag har pratat med min syster nu. Jag kommer flyga till Blekinge tillsammans med min syster. Så jag pratar med henne och vi har kommit överens om att vi ska mötas i TC 7 imorgon på morgonen. Jag har även rensat min kyl. Jag har kvar 2 grejer plus
2 pantflaskor som jag ska slänga. Men jag tänker att jag ska använda det till min middag ikväll. Det är min tacosås och crème fraîche. Nu har jag suttit vid min dator i en timme ungefär. Jag har redigerat lite av videon. Jag har i alla fall fixat fika här. Så det är 2 av dem som mamma bakade. Lussekatterna och lussi och pepparkakor. Och sen har jag kaffe här. Och i denna kaffen så är det vanlig bryggkaffe, karamellsmak i och skummad havredryck. Som ni såg så blev det en nachos-tallrik. Nu resten av kvällen så ska jag bara ta en dusch, ta bort sminket, titta lite på tv och göra mig redo för att sova. Klockan är dock 7 så jag ska absolut inte sova nu, men jag bara känner att jag vill avsluta videon här så jag kan kossa ner mig lite i soffan. Om du tyckte om denna videon får du inte glömma att gilla denna videon och prenumerera, det skulle göra mig jätteglad. Och så hoppas jag att du kollar på min nästa video.